Larsson. Skjuter där på täckande tillspelare Nylander istället till Lihagen. Björklund, öppet mål, 1-0, Mikael Nylander gör 1-0 för Vita Hästen med 22 sekunder kvar av första perioden. Vilken debut av Mikael Nylander. Lihagen. Nylander och söker alternativ, hämmer över till Norin. Norin till Lihagen, i mål, 2-0, Niklas Lihagen. Underbart assist av Erik Norin som skottpassar pucken till Lihagen som bara kan vinkla in den i öppen kasse. Kommer Nilsson, lämnar över till Metterberg, får tillbaka pucken. Här då, läget för Lindar som skjuter för passning med mål. Tingsryd gör, reducerar till 2-1. Jag tror att det är Pontus Metterberg som är sist på pucken. Svensson gör det bra. Ja, får pucken för långt ifrån sig där i andra läget. Här då friläge. Oj, vackert mål. 2-2. Olof Svensson. Riktigt fint spelat av Tingsryd. Vi har 2-2. Man har kvitterat. Vänder du där. Har sökt man Mankelius. Istället är det Björklund. Eriksson. 10 sekunder kvar av utvisningen. Björklund. Norin skjuter där. I mål! 3-2 Erik Norin! Lindvall hänger inte med i sidledsförflyttningen och pucken smiter in vid sidan av honom trots att det är en lite av en felträff Norin får. Med 4 sekunder kvar av powerplayet. Kristoffer Björklund slashas lite. Spelar fram till Bankelius. Massa pucken, Eriksson, Marcus Eriksson missar faktiskt. Där gör han mål, 4-2 Marcus Eriksson. Med 4 sekunder kvar, Vita Hästen vinner mot Tingsryd.